Vi har reklamationsbedömning av pizzaslicarna. Här är de. Nu ser jag alltså att vi tar inte där den är slicad redan. De skär precis som de ska. Det är inte så att... Vi kan slicea en till. Skull, skull. Så... Det är många problem med att slicea pizza med i alla fall. Men det är möjligt om man har tänkt eventuellt använda dem till något annat. Det kan jag inte svara på, men... Så, reklamation avslagen.